Att kunna hjälpa en person till en bättre livskvalitet, det har ju verkligen varit min drivkraft. Jag känner så stor tacksamhet och lycka. Det är så att jag har fått möjlighet att göra forskning precis utifrån mina tankar. Och att det sen bidrar till att kunna hjälpa så många. Det är verkligen en stor lyckokänsla. Munnen är som den snabbaste bredbandsuppkopplingen till hjärnan. Och det borde man ju kunna utnyttja i behandlingarna. Jag letade efter vilka behandlingar som var de vanligaste och fann ingen som tänkte som jag. Jag testade den här produkten på en patient som hade drabbats av en dubbelsidig hjärninfarkt. Han dreglade ymnigt, han kunde inte äta någonting alls via munnen. Var mentalt väldigt illa däran, ledsen. Och hela familjen, frun, de var ju unga. Och då frågade jag om det var okej, eller om du kunde tänka sig att testa den här prototypen. Och jag hörde efter varje vecka så var frun gladare och gladare. Och så träffade jag dem 3 månader senare. Alltså det var en helt annan man. Upprätthållning, kunde stänga munnen. Han kontrollerade sin saliv fullständigt. Alltså, jag fick sån gåshud och se den här familjen som kände hopp inför framtiden. Och jag blev ytterligare stärkt om att det måste finnas en framtid för att utveckla den här behandlingen. Läpparna som är en rund muskel hänger ihop med kindmuskeln, svalgmusklerna, matstrupen ända ner till magen. Så jag var ute efter att kunna se om musklerna kunde bli aktiverade från läpparna ner till diafragman. Och att vi också kunde bekräfta det med att trycket i matstrupen ökade när man då samtidigt tränar med IQoro. För jag var inte helt säker på att det var så, men min hypotes var det. Och det visade sig att det stämde. Vi hade ju bevis för alla delarna som vi påstod att den kan hjälpa. Så det är en lång, lång resa. Och tänker man sig bara min innovation med IQoro. Från idé till att vi fick patent och den var CE-märkt och den kunde komma ut på marknaden. Det tog 30 år. Ja, det är många patienter som har sagt att de kommer inte att klara livet om de inte får någon hjälp. Så det var ju många gånger när jag har gått på stan där de har kommit och frågat, men är du Mary Hägg? Du har räddat mitt liv. Alltså då är ju som man... Ja. Det är en stor lycka.